De kommer spawnpickarna. Det utgår jag ifrån. Jep, hon sprang ju ut. Och där, vi förlorade Blackbox. Jag är jättelåg, kan du downa mig? Så får du minus på en grön nu. Nej. Ja, vad fan. Ja, men vad fan. Jag kunde ha sagt åt dig att det skulle hända. Alltså, de har fixat den buggen dessvärre. Nej, du ligger inte på minuspoäng, men du ligger på noll poäng. Dessvärre. Åh oh, gud, de här gillar att springa ut alltså. Jag har en inre på jägar. Är du själv? Mira ute. Vad fan gör de? De dör! Därför att de tänker inte på... Oops. Men kolla, de pikar i... Alla pikar, vad händer? Nej, eller dit så förvirrad alltså. Ja, alltså... Det där var ju nytt alltså. Att alla rushar. Jag är inte förvånad mot... Om de förväntar sig att motståndarna inte är koordinerade så måste det vara en fantastisk strategi. Kom igen, Bandit. Du kan komma tillbaka när du vill. Ja, du har en minut på det så. Alltså, jag tänker ju inte rusha in. Så länge de fortsätter att komma till mig så tänker ju inte jag komma till dem. Så enkelt är det ju bara. Nej. Sen har du ju någon vid fönstret där, tror jag. Ja. Ja, då har du ju två pers kvar. Mira och Bandit. Vi får se om de fortsätter vara idioter. Jag tror inte det. Är de smarta så faller de tillbaka. Jag tror inte de är så smarta. Åh, tack! Förutom att du inte har bomben, det är ju det. Det är inte så jag kommer vinna det här. Ja, oh, där jag har dem. Alltså då, 10 sekunder på tittaren sitter. Jag kommer komma där. Var är de? Ah, fan också. 5 seconds left. Men va? Okej, det där var min bästa Rainbow Six-runda ever! Det där var min bästa Rainbow Six-runda ever! Jag kommer... Oh my God. Jag kan spela hur länge som helst i hela mitt liv, jag kommer aldrig slå det där!